Det blir en bedömningsfråga i sista hand vad som är ett sexuellt nyttjande av djur. Och låt mig då ta några exempel. Är det och ska det vara lagligt att på ett kön stryka på något som för exempelvis en hund smakar eller luktar gott? Att låta denna hund slicka av det som är påstruket för köket. För att låta denna hund slicka av det som är påstruket för köket. För köket. För köket. Sexuellt nyttjande av djur. Är det och ska det vara lagligt att få ett kön, få ett kön. Stryka på något som för exempelvis en hund smakar eller luktar gott. På kön. För att låta denna hund slicka av det som är påstruket på kön. På kön. Är det och ska det vara lagligt